Välkomna till en helt ny video på min kanal. Idag tänkte jag inte börja med att snacka så mycket, inte så långt intro. Men vi tänkte kolla på lite fails, roliga svenska fails och tabbar. Så kan vi köra try not to laugh liksom på det. Jag har kört typ 3 try not to laugh nu, men ja. Jag ska inte göra sånt långt intro, jag hoppar direkt in. Den har jag fått från CSN. Okej, han ska putta iväg med ett kraftfält. Det är bara jag, eller har en känsla om att det här inte kommer gå. Han skakar lite. Ja. Hur går det för henne? Okej, oj. Jag sa ju det. Vad gör han nu då? Börjar han skaka? Ska han göra så att hon tror att han stöter bort henne? För det gjorde han inte. Eller varför börjar han skaka? Då ska han... Okej. Lite starka ord. Vad menar han med det? Var har hon i hus? Gilla, dela, kommentera. Problemet med att skapa transcendentala kraftfält. Det som inte fungerar. Att det inte fungerar. Det visste han inte. Ja. Jag har fått de här klippen från CSN-central. Det är så. För där kom hans intro. Så shoutout till Sius Central. Det blir min shoutout idag. Sius Central. Ja, nice. Varför ska han backa ner? Är det för att jag så där? Det där var väl inte smart. Är du verkligen så smart? I min förra video då frågade jag vilken videoidé, eller om videoidéer, igår alltså. Då, jag kanske ska göra ett lyric prank. Vem vet? Om ni vill det så är det bara att kommentera, likea klippet, prenumerera och dela och allt det där. Shoutout till Sius Central. Jag har sagt det 5 gånger. Smart gjort. True. Sa de, den sprängs. Den sprängs. Den sprängs. Okej. Okay. Där är den igen. Vi såg i början. Fast lite slow motion. Varför då? Jag fattar inte. Jag flashback typ. Nu är det slut för den här veckan. Men ni ser oss på måndag. Slut för det. Oj. Gud vad. Det lät typ som en atombomb. Gulf. Det går jag. Den verkar inte sända boys. Nu tror de att det inte spelas längre. Okej. Okay. Och så börjar jag snacka så. 10,6 säger de att det är på stimpen. Är det det här de gör när de tror att det sänds? När de tror att det är golf. Eller vet de om att det inte sänds? Så jag fattar ingenting. Ingenting. Okej. Okay. There's no. Den videon förgår kom ut väldigt sent. Men det var för att jag hade lite saker att göra. Vi får en specialslapp.
Nu kommer Hasse här. De är på gott humör i alla fall. Det är något som är bra. Går det för dem? Jag går det för dem. Oj. Lite högt ljud där. Hör ni mig nu? Den här var inte så intressant. Ja, den här går fel. Den har jag tittat på några gånger. De bara pratar. Vet du hur mycket klockan kostar? Nej, 40 000. Är det det här de gör när ingen ser på? Då kan man trycka att den ska gå rätt. 300 000 kostar. Har du fått den eller? Jag har fått den. Jag har inte betalat för den här. Jag var sponsrad av Michel Jordi för den. Wow! Jag är lite mörkig till det för... Okay, wow! Holy! Kostar klockan så himla mycket? Oh, det var mycket alltså. Ja, fy fan. Ja, så var det. Så var det. Nu har fått den. Okej, sluta på T-A. Om det inte är vantna, vad är det då? Men det där är ju hitta. Det är hur lätt som helst. 200 000. Och där har man bara hittat de två sista bokstavarna. Oh my god. Vad sa du nu? Kan du bokstav med dig? Vad sa han? Jag trodde han hade varit ute på sig. Nej, nu är det bara potten. Ja, precis. Kostar det pengar? Säger du. Tror du det? Där kommer en bil. Vi kör den. Ja, det kostar pengar. Åh, gud. Ja, det var det. Tack, fan, du var så jävla på. Skulle prata med stad och polisen kan ju stå egentligen vart som helst eller komma runt knuten. Hur vågar man göra en sån här grej? Jag frågade en fråga så bara... Varför börjar jag skratta? Och du får frågan om det var så dum. För det var inte så dum fråga. Jag hoppas ni gillar klippet. Ha en bra kväll. Vi ses sen.